Vad gör du? Varför står du här i mörkret? För att de inte ska se mig, fattar du väl? Varför springer du omkring och smyger här för? Ja, ursäkta så mycket då. Jag tänkte hålla dig lite sällskap. Okej, förlåt mig, gumman. Nu är jag bara lite spänd. Ja, men nej, men nu räcker det. Nu får du komma hem. Till flyktingförläggningen. Jag känner på att de där svinen tänker komma tillbaka ikväll. Fattar du? Det är bara det att den här gången är jag förberedd. Du menar inte att du tänker använda den där? Gissa tre gånger. Ja, men Reine, man kan inte ta lagen i egna händer på det sättet. Klart, jag måste få försvara min egendom när inte snuten gör det. Ja, men du har ju varit här i flera kvällar nu. De kommer inte tillbaka. Vänta, mor. Skjuter pungen av er. Fattar ni? Såna svin som ni borde ha ett nackskott på en gång. Men i det här blödiga samhället så är ni väl ute igen innan de har hunnit låsa in. Reine, gör inget dumt nu. Kan ni göra fan på att jag tänker göra? Ja, men sluta nu, Reine. Hallå, hallå, är det polisen? Ja, kan ni komma till Mälarvikens centrum, till närköpet där? Vi har inbrottstjuvar här. Ja, va? Mimmi Gustafsson. Ja, skynda er, ni snälla. Ja, sätt fart då! Annars ska blåsa skallen av er. Ja, kolla på dem. Sitter ni där och gnäller över en ynka burk kattmat? Jag fick ju för fan en hel pall med såna här burkar över mig här om natten. Så ja!